Och nu är det alldeles strax dags för start. 2007 års herrkavel på 10 mila i Gröndals motorstadion strax utanför Eskilstuna ska alldeles strax ta sin början. Och den inleds precis som damerna med en ganska lång löpprolog. Killarna har 910 meter innan dess att orienteringsmomentet startar. Nu spänns det många muskler i alla dessa ben som står på startlinjen. Och strax ska energin löpa fritt, och det gör den där när starten för 2007 års herrkavel ger sig iväg. Mäktigt! Nu kommer ljuskäglarna mot oss, och det här kommer vi få se många gånger i natt. Och det är just det här som är så härligt med 10 milen. När ljuskäglarna kommer, man vet inte riktigt vilka det är. Ja, nu vet vi att det är allihop som kommer mot oss, men så småningom under natten så kommer vi att ska urskilja vem det är som döljer sig bakom alla dessa lampor. Ja, det är en väntans tid varje gång liksom kommer våran löpare, och nu är ju tekniken så väldigt bra så att vi kommer också kunna följa en del löpare under den här tävlingen och redan under den här sträckan. Och vi ska också ge de namn som finns på de allra främsta lagen här på den första sträckan, Halden. Där har vi Andreas Johansson, IFK Göteborg, Johan G. Larsson, Södertälje Nykvarn med nummer tre. Det är Anders Axelsson, Juan Kristianstad, Jakob Löv, Kalle Van Rasti, Samuli Launiainen, Veikkaladen Veikko, Thomas Mattila, Leksand, Daniel Kaipe. Och nummer 13 bland annat hittar vi där. Det var IFK Lidingö, Kjellmo Godegård. Och den kontrollen som möter löparna här är alltså stenen, kontrollpunkt nummer 124. Nästan 6 kilometer har man avverkat. Man har 10 kvar lite drygt när man kommer hit. Och ja, då ska det bli spännande att se vad som har hänt sedan vi såg av löparna nere vid vattenhålet. Det var ju Petri Mokkonen som hade täten där nere 21 sekunder före Anders Nordberg. Men sen har vi ju sett på tracking-systemet att de har varit tillsammans, haft samma gafflingsalternativ. Och här kommer det två lampor, och det skulle förvåna mycket om inte det är dessa två. Här kommer MS Parma i alla fall. Det är de två. Ah, kolla, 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 kolla Nordberg. Han vänder, han vänder. Det här händer det någonting. Här är dramatiken stor. Och Anders Nordberg nästan ända framme vid kontrollen. Gör 180 gradare, vänder och sticker iväg åt helt fel håll. Och då har han missat 10:e kontrollen som ligger bara hundratalet meter ifrån den här 11:e kontrollen. Spännande! Så då ser ni det, att Bäckelaget och Anders Nordberg var väldigt listig, skulle jag vilja säga. Det känns nästan som att han gjorde det där med flit faktiskt, bort kontrollen, för att släppa iväg Petter Mokkonen lite grann och sen då komma och se, ja, vad springer han någonstans och ta ett annat vägval. Ja. Han sprang ett norra vägvalet, Göran och Fredrik, och medan Petter Mokkonen då, han går rakt igenom, inte rakt igenom, det är en stig han springer på. Det syns inte på det här avståndet just nu, vi går närmare sen. Men Anders Nordberg går upp och kör iväg. 5.08 hade han alltså. Här kommer han nu. Och lika distinkt som han har visat oss hela tiden. När det nu börjar ljusna ordentligt här över Gröndals motorstadion. När halva 2007 års 10 mila alldeles strax är avklarad. Och vi har Halden för första gången upp i ledningen på den här femte sträckan genom Tore Sandvik. Här kommer han väl nu ner mot den sista kontrollen, Emil Wingstedt. Och nu kan han känna sig säker. Nu höjer han näven i en segergest. Nu har han satt den sista stämpeln. Han vinkar åt publiken. Han är fantastiskt glad. Och här nere på upploppet så väntar Andreas Johansson, Sami Hämelistö, Sindre Saksäter, Erik Axelsson, Tore Sandvik, Mattias Karlsson, Marius Bjugan, Mats Haldin, Lukas Bartek. Och alla väntar dem på den här killen. Sista ankaret i Halden idag, Emil Wingstedt. Och de är värda alla applåder när de nu tar sin 8:e seger tillsammans. Många av dem har varit med ett flertal gånger. Att till och med tid ett litet kramkalas här uppe på podiet. Och de har gott om tid att njuta av det här nu. De kan ta segerfoton innan tvåan kommer, men han måste ju ändå ta sig till mål, Emil Wingstedt. Vilken härlig känsla. I strålande solsken denna aprilsöndag här strax utanför Eskilstuna på Gröndals motorstadion. Så kommer här 8:e sträckans Mats Haldin och Emil Wingstedt tillsammans. Längst fram i laget, lite blod i ansiktet, vad spelar det för roll? Han är glad, han är lycklig, Emil. Han tar sin 4:e seger för Halden i 10 mila. Klubbens 8:e historien. Och det går lika fort att springa baklänges som man heter Emil Wingstedt idag. Ett jättegrattis till Halden och deras 8:e triumf.